Jo, det känns som jag lever i någon dröm i mitt liv. Hej, när allting bara snurrar, ingen sömn eller fri. Det är katastrof i min skalle, fattar inte vad som händer med mig. Klarar inte skriva, träffa vänner, ta besvären. Så fort jag får en lugn stund inombords så vill jag skriva något tungt, men jag får inte fram ett enda ord. Och gnistan i själen har börjat närma sitt slut. Men fan, jag brinner för musiken så jag ber efter ljus. Jag bara ser och ser fel på fel, för livet är kort. Jag saknar närhet från en tjej, att bara få mysa, var soft. Men dessa dagar är knas, det är dom, min ensamhet är stor. Det känns som sängen är min enda vän och mycket min bror. Men jag blir sviken av min mick, jag saknar inspiration. Det känns som varje grej jag gör blir bara sämre och grov. Det är så jag lever just för dagen, så jag ber efter hopp. Att själva tiden ska bli bättre, att få leva mot gott. Så jag känner i de dagar som jag går i och ser det. Och mina tankar cirkulerar att få vinna en seger. Men jag finner ingen ork att kunna göra någonting. Fan, jag pallar inte med något, varken skriva mitt dröm. Och det känns hela tiden som att folk bara sviker mig. Vill göra det jag vill, men min ork bara skit i sig. Tiden går på, jag räknar dagarna som går. Att få flytta hem igen och känna tryggheten jag står. Mitt emellan två vägar, den ena leder mig mot topp. Men problemet det är, jag måste kämpa för att nå dit. Livet är fint, nu smakar skit i någon strid. När jag får kriga med min ångest, typ den driver mig hit. Jag är idag, tar ett andetag och tänker en stund. Försöker glömma mitt förflutna för att kunna ta det lugnt. Vi tar en paus, somna in, vakna upp, vara glad och kunna känna innerst inne svär att livet är underbart.